Hej hej och välkomna till Chosen's Modern Adventure. Vi är råttägare. Ja, titta här. Fy råtta sitter på huvudet. Så. Jättesnyggt. Vi skulle liksom leta lite råttor och sådär. Och så gick vi hem och då var det råttor hemma. Ja, när det blir mörkt så spånade det råttor tydligen. Ja, så det kommer en hel drös här. Så jag fick två och du fick två. Och sen har du gjort en liten så här göttebur här åt dem. De är så tuffa jufsar, för de har en gosig jufs där inne. Så här bounchikabawa-bur. Ja, exakt så är det. Jag tycker lite synd om mina som bara sitter i en bur så där. Så jag ska se för att jag kan göra den lite större. Ja. Det ser inte så snällt ut. Vi har tänkt att prova att spåna fram såna här råttor. Ja. Vi har klurat ut hur vi ska göra det. Och det är då att det finns en trash can från Rats som man lägger valfri föremål i. Och så blir det liksom garbage av det. Vi får super. På det här står det spawn rats on block. Så kan man lägga ihop de här i en stor hög. Och då blir det en compressed garbage som är double the amount of rats. Det fanns ännu fler. Garbage. Garbage. Det fanns diseased garbage och purified garbage och pied garbage. Ja, just det. Jag vet inte om den ena är bättre än den andra. Pied står ju vad den gör. Det står ju vad alla gör i och för sig. Pied piper. Vad fan, det vet jag inte vad det är. Nej, jag tror en sån här som går runt med flöjt och spelar så råttan är färdig efter. Aha! Kan det vara en sån? Och det är säkert någon mob som vi måste mörda för att... Plague rats vill vi ju inte ha. Det här är Pied Piper, ja. Man får Piper hat av han, ja. Aha. Då är inte råttor rädda för när man kom fram till dem. Nej, precis. Men i alla fall, vi ska ju mörda råttor, tyvärr. Ja, det är där allting går ut på. Vi ska göra en råttmobbfarm. Ja, för då ska vi få tassar och skit från dem. Ja. Det blir jättetrevligt. Ska vi, precis, vi kan trycka in allt i den där hoppen, ja. Ja, så vi gör den här tre gånger... Ja, två garbage cans till då. Ja, eller en till. På baksidan. Ja, det kan vi också göra. Vi har inte supermycket järn just nu. Nej. Jag gjorde 6 stycken hopprar här. Det var ju som att man skulle gå... Nästan så att det är någon som har gjort cauldrons av alltihopa. Va? Är det någon som har gjort cauldrons av alltihopa? Ja, det kan man nästan tänka sig att det är. Fy fan. Ja, det är ju sjukt. 3 trash cans också. ja, precis. Och så fan, det är 3 hoppers till på ovansidan. Ja, men det har jag. Ja. I got it. Då gör jag trashus canus då. Ja. Fan, vi måste göra en till sån här crafting terminal. Ja, precis. Och jag skulle ha chest. Precis. Och då tar jag med mig typ all deep slate vi har och slänger i. Ja. Det rack också. Ja, precis. Det är bara... Åh nej. Det gör väl inget. Nej, det blir fult, men det får vara fult. Fult. Ja, för tar jag bort den, då åker ner i hoppen och sen blir det trash av den. Ja. Vad har vi mer vi kan slänga i? Typ jord, eller? Darkstone var ful. Ja. Tuff behöver du inte ha. En massa jävla jord har vi ju. Blup. Så där. Nu är det ju 4 gånger hastigheten. Ska inte de här hoppas låta? Jag. Det kanske de inte gör. Nej, de lät ingenting. Just. Händer det något? Ja, det gör det. Gör det. Nu kommer in garbage där. Liksom om man eller måste går de vara öppna? Nej. Tror du? Nej, kanske inte. Ska jag bara veinmina lite jord här? Jag gör det under marken så att det inte syns. Så jag veinminar bara jord, inte gräs. Vatten. Och kallt kaffe också. Åh, härligt. Fast det är inte iskaffe. Nej, det har jag inte provat än. Iskaffe? Ja. Fundera på att testa att göra det i sommar. Ja, vilket äventyr. Ja, men det är så här, fan det är lite krångligt. Man ska ha en så här iskaffe, shotta och mojäng och sen ska det stå över natten och så vidare. Det är lite krångel. Det behöver man inte.
Nej, men det blir bättre så. Du kan ju inte bara göra vanligt kaffe och hälla i is. Det blir ju skit. Ja, ah, du kan ju. Ja, jo, man kan. Men jag vill ju ha testa gott iskaffe. Ja, ja, ja. Gott. Inte äckligt såklart, nej. Nej, precis. För då kan jag bara låta det vanligt kaffe bara stå här på skrivbordet tills det är kallt. Ja, det är väl trevligt. Ja. Jag hittar magneter. De tar jag. Ja, för fan. Det måste vi ha. Jävlar vad vi ska magnetisera oss. Ja, den vill jag faktiskt prova. Ja. Just för att det är en elmotor. Det kommer se så jävla coolt ut. Det kommer då se ganska roligt ut, ja. Fan, vad fort gick nu att få garbage. Ja, det kan jag tro. Nu har vi 19 compressed. Så nu ska vi bygga ett jättemörkt rum. Och ska vi slösa diamanter på en sån här mobmasher? Ja, fan. Vad får du göra? Kolla trädet. Jag ska titta. Åh, vad fint det var. Jag hittade en sapling i systemet jag satt ut. Ja. Jag ser ju nu vart den är ifrån. Neddörr. Ja, den där äckliga biomen. Ja, som vi var i. Ja. Kan ju varit någon som har varit där innan, tidigare idag, kanske. Ja, det kan ju ha varit där, ja. Ja. Fan, vad svär det går åt den här. Ja. Har vi så mycket järn? Jag ska se. Annars har vi det om en sen halvtimme eller något. Ja, det, precis. Det är ofta inga problem alls. Nej. Nu har vi slut på järn. Men vi har ju 4 stycken sådana här järnfarmar. Ja, precis. Som vi också kan bara egentligen utöka till fler så länge som vi får järn. Ja, ja. Ja, för tusan. För den kostar ju bara järn. Ja. Fan, det här var lite snygg. Är den animerad också, eller? Ja, det var den. Är den då? Ja, det var den. Fan, vad gött det. Ja, det var fan snygg. Det var plankorna från den där. Ja. Fan, vad råttorna låter. Ja, de är skitirriterande. Det låter som får stryk där inne. De mufflar dem lite, tror jag. Ja, om vi ska ha massa råttor här i krokarna så får vi nog göra det, ja. Ja. Rats ambient. Hurt. Ja, jag drog ner alla råttgrejer. Orkar inte ha något råttljud. Fan, många råttljud då. Gud, nu har det kommit flugor ibland runt garbagen. Okej. Okay. Jag får ha så mycket garbage-soptunnor här. Hoppas vi inte får sjukdomar. Man kan få det. För de skulle ju spåna... Det kunde spåna plague-råttor. Jaha, men kunde du göra det på den här? Det tror jag, för det finns en som heter Purified. Och den spårar inte på. Aha. Så då har vi en som heter Deceased, då spårar du bara Plague Rats. Ja, precis. Fast det är, ja, vi får se. Ja, det får vi se. Vart bygger vi den då? För den ska vara instängd då, så det är Men nu har vi ju gjort av alla block, vad ska vi bygga av? Fan också, vi kanske måste ner och gräva lite. Ska vi bygga av trä? Vi har 149 koppar, fast det räcker ju inte. Nej. Ja, trä kan vi ta. Vi har här. Alla råttorna är lika höga fortfarande. Fast jag dragit ner alla råttljuden. Som Snoop Dogg. Ja. Jag har fem stackar oak logs. Ja, men då så. Var ska vi bygga den här då? Jag vet inte alltså, vi kan ha den bakom här kanske. Ja, det kan vi ha. Ska vi börja med garbage. Ja, hur stor ska vi ha den här? Vill jag göra en ett udda mått? Eftersom vi ska ha en sån här mobmasher i mitten någonstans. Ja. Nu kom min råtta. Ja, nu är det flugor här också. Ja. Varför kom du här? Ja, den var nog på follow. Ja. Ska vi se, har vi fan något inte kvar här inne? Follow me. Stay here, för fan. Stay here, jo. In med dig, burjäveln. Alltså, jag har rätt mycket av det här coola blocket. Träblocket? Ja. Den är fan cool. Ja, det där blir asbra. Den passar till garbagen också. Ja. Det här var 5, va? Det är 5. Och sen kör jag 5 åt det här hållet. Så, ja. 5x5. Ja, men det blir vi kalas. Har vi något sånt mörkt glas i det här? Oh, jo, men det är väl från den. Mobmash. Ja, precis. För det är ju alltid roligt att se. För fan. Annars vet man ju inte om det funkar eller inte. Där, tinted glass. Det är kol och glas. Ja, precis. Det har vi faktiskt. Har vi det? Jag skulle vilja flytta upp. Skulle vilja flytta upp. Jag ville flytta upp den där. Så de ramlar 2 block ner som inte
försöker att ta sig upp igen. For show. For show. Jag vaskar. Du vill ha ett block upp, sa du. Jaha, ja, jag tänkte bara... Oj. Jaha, den ramlar ner. I see. Jag gissade bara på det. Den var sandig. Ja. Men hur... Hur gör vi då? Längre upp? Vadå? Ska vi bara ha ett lager då? Ja, vi börjar med ett lager och ser hur det funkar. Ja, för annars så blir det lite jobbigt längre upp. Ja. Här är tintet gläs i alla fall. Du kan ju... Ja. Där sätta typ i alla fall en rad till. Här kan det inte sitta. Nej. Där måste det sitta, annars kan de inte ramla ner. Ja, just det, de ska ramla ner också, de jävlarna. Ja, ja, precis. Ja, där blev det då. Ja. Sen var det slut. Så va? Se om det spånar någon råtta där nu lite snabbt. Ja, det kan vi göra utan att sova. Jag tror inte att det gör det, men... Nej, det ska ju vara totalmörkt. Ja, men det borde räknas... Men det är väl totalmörkt nu, va? Är det inte det? Jag tror fan det. Jo, men det är blocklight 0. Ja. Sen är väl att man inte får stå nära i sig. Det är väl som 24 block, antar jag. Vet inte. Jag skulle gissa på det. Hmm. Sen är det nog inte så här så du bara vräker ut råttor som det här... Den här jorden, men de spånar nog snabbare där. Där kom den! Så nu precis, nu är det natt. Då är det två råttor nu. Fan vad bra! Det här är ju svinbra! Men de här fläktarna, vad har vi för fläktar? Fan... Vi har ju cyclic-fläktar, det är väl billigast. Har vi den? Ja, det har vi. Och den kan ju blåsa jättelångt. Ja. Men då kan vi göra den här, då kan vi göra lagret större. Vi gör lagret större bakåt bara. Det kan vi göra. Så behöver vi inte krångla med flera våningar. Så gör vi. Jag fyller på bakåt då. Mm, ja. För det blir så krångligt med våningen när det här har gravitation. Graviditet? Ja, det blir riktigt störande. Nej, just det, var ju gravitation! Jag har redan glömt bort det! Ja, jag är inte huvud! Fan, jag vill inte ha sand här. Nej. Jävla jobbig golv att bygga på det här. Så. Bara trycka ut med massa jävla såna... Ja. Åtminstone... Jag gör så här. Ja, gör det du. Det blir... Du kör med logs. Ja, men vad fan, jag vill inte ha plankor. Man kör alltid med plankor. Ja, det gör man. Kanske göra plankor på insidan, för det syns ju inte. Ja. Sen tryckte jag på K, det skulle jag inte gjort. Nu fastnar mitt spel. Wow, det var shaders. Ja, startar du shader med K alltså? Ja, tydligen. Jag skulle ändra den här orientationen. Ja, ja, precis. Vad sjukt ändå att du kunde starta shader med en hotkey. Ja. Vi har inte det här på för att spelet gillar inte det här längre. Ja, det var jättesekt. Ja. Här går och hämtar dirt som vi har gett upp och komma på. Det gick liksom inte riktigt så fort vi hade byggt lite grann. Ja. Jag bygger golv med kobbel. Ja. Apu. Apu. Han är Family Guy. Tror jag. Simpson menar jag förstås. Apu. Ja, precis. Ja. Men det, nu är den ju dubbel så stor. Räcker det? Det här kommer räcka. Det kommer ju spruta som fan. Tror du? Mössa flickan. Precis. Mm. Ja, precis. Jag tänkte efter vad du sa. Var det här glaset dyrt? Nej, kol och glas. Ja, då så. Men fan, vi kan, om vi har lite sand här, ja, så kan vi bara slänga in det i smälteriet. Ja, precis. Ta lite där borta där det inte gör någonting. Ja. Där man inte riktigt ser vad fult det blir. Ja, men jag ska fixa. Gud, vilka snygga hål jag gör i sanden. Ja, det gör jag med. Ja, men då kastar vi in den här snabba smälterian här borta. Ja. Som är supersnabb. Create smälteri smältera. Nu hoppas vi också att att det går att köra den här spånen en hög bara. För det hade ju varit gött här nu. Ja, det visste det var ju där. Men det kunde vi testa på natten. Det gjorde vi aldrig, nej.
kunde vi testa det på natten. Ja, eftersom det bara var att sätta blocken ovanför. Ja, ja, jo, jo, precis. Men det blir ju samma nu. Ja, men nu är det inte natt, så nu måste vi vänta. Ja, tills vi får dig glaser bara. Mm. Tinted, ska vi se här. Ja, fan vad långt bort på bandet smälte jag. Ja. Det var... Men är... man kan väl bara korta av bandet? Alla saker smälter olika snabbt. Aha. Så man kan snabba upp bandet, tror jag är bäst. Ja. För sån här lång sprut vill man ha. Det är bara att man, om man vill lägga på kanske 10 stackar järn, då vill man ha det här långa. Mhm. Till exempel. Ja, till exempel. Visst lagar jag fint som ett plåster här. Ja. Jaha, du hämtar sand där. Ja. Okej, ja, det var väldigt nära. Det är fint. Ja, supersnyggt tycker jag. Du har alltid det problemet på fronten på den här. Att man vill göra ett hål ut. För att kunna nå kistan. Ja, precis. Det är alltid samma problem. Jämt och ständigt. Så vi får väl ha... Utan att det kommer in ljus. Vi får väl ha hoppers, eller? Nu har vi inte... Ja, precis. Vi kan dra iväg en... Men hopprar släpper block också genom ljus. Gör de inte det? Absorption hopper... Det är ju bara en IO-vändare i och för sig. Ja, det är ju inte så dyrt. Nej. Den är fan riktigt billig. Wow. Och den drar ju genom väggar väl? Nej. Det gör den inte. Nej, jag glömmer ju bort vilken det är som gör det. Det är väl ingen som gör det? Jo, någon av dem suger upp genom väggar. Vad fan säger du det? Ja, vad fan säger jag? Nu ska det bli pissmörkt här, ja. Fan, nu fattades två. Nej! Är det slabs där? Ja, titta, Brimwood Slab. Fan, coolt. Fan, är det planka till den där då? Ja. Men det, fan, det var ett snyggt trä. Djävulsbyggnad här. Ja, djävulsdyrknad. Djävulsdyrknad är det? Ja. Nu är det mörkt. Ja, då borde det... Nu kom det här råtta. Gjorde det? Ja. Ja, det gjorde det. Titta, det funkar ju direkt. Ja, då behöver vi bara blåsa råttorna in hit. Köra mob grinder på dem. Ja, det är ju fruktansvärt mörkt där inne. Ja. Ja, precis. Får vi se hur vi gör. Men fläktarna blåste genom väggar väl? Ja, det kanske de gjorde. Eller hur var det? Fan vad jag inte kommer ihåg. Fan. Där har vi den, ja. Fem. Ja, det är mer järn. Jobba snabbare, gubbar. Ja, vi har 11 järn. Det kanske räcker. Vi ja, just det. Du känner av det, ja. Fem. Nej, man kan ta typ en och sen kör man upgrade på den, va? Nej. För bredden. Nej, den tar inte bredd. Det är styrka och längd. Men då kan vi ju... Det är bara ett block den tar. Mobfan från den andra då? Oh, det kan vi ha. Men då lär du uppgradera som fan. Sen kör vi with. Och det är järn där och fjädrar. Nej, fan heller. Då tar vi hellre den vanliga fanen. Ja, jag tror det. Jag tror det är bättre. Fyra. Saknar sten. Då får jag smälta sten. I vårt smälteri. I vårt smälteri. De är till råtta och springer runt här. De är fan, de är inte superovanliga längre nu när man faktiskt har sett dem. Nej, jävlar vad råttor är i hålen nu. Det är typ 10 stycken som är i hålen. Ja, jäklar. Ja, den här funkar ju bra. Det här funkar riktigt bra. Rått farm. Garbage. Man ska få så jävla mycket spö nu. Finns det någon cool skylt av något slag? Sign. Glyph of redstone signal. Nej, det är lätt krångligt. Ja, du har en cool skylt att sätta där. Ja. Ja, ett create-skylt kan man ha. Ja, en create-skylt. Är den cool? Ja, man driver den med kugghjul. Skylten? Ja, allt är inte i kugghjul. Men jaha, men vadå? Rör sig skylten? Nej. Nähä. Vi kan ta det snart. Jag ska göra... Det låter ju väldigt intressant med skylt som drivs av någonting. Ja, det är coolt som fan. Blue det fanns die. Någon udda skylt. Vi kör här. Väl
all looting vi kan få på den här, va? Ja, ja. Ja, för fan. Få fan. Har vi någon workbench? Nej, det har vi inte. 7 kan vi få. Ja, ja, men det duger så länge. 7 looting. För nu saknas det blue dye. Ja, ja, men det duger nog. Det tror om jag. Vi inte kan få blue dye av något annat. Ja, det är ja, ja, någon blå blomma. Blåblom! Blåblom! Det har vi koppar som heter blåblom. Fan, använder man den här då? Jag gjorde en skylt här, men jag tror att den ska sitta eventuellt på ett staket. Ja. Jävlar vad de låter, man. Nu har det kommit en jävla poisonrotta där i. Eller det var en partyhattrotta, kanske. Jaha, en partyhattrotta. Jag tror en partyhatt på sig. Titta, jag gjorde en skylt här. Jag vet inte hur man... Ja, där, det gick att se på det, ja. Ja. Och sen står jag här. Just det. Det är kort. Så. Röv. Bra. Ska vi försöka göra hål här och sen trycka in mobmashen då? Ja. Det måste vara i mitten på den här. Ja, vi kommer ju få råttor precis överallt när vi gör det, men det får vi leva med. Vi måste ju öppna upp den här nu. Ja, I know. Åh, oh, nej! Plague rats! Ah, de är alla efter mig i röven! Och jäklar vad arga de var! Jag ska mörda dem! Vad fick jag där då? Rat pelt. Fan, nu jävlar. Det var partyrottan. Jag tror han tappade sin hatt. Ja, ja, men det är bra. De drunknade! Jag fick en hand! En liten rått hand! Jättebra! Ja, det är en ilska råtta kvar. Där dog den. Men vad fan är det ännu mer ilska råttor? Ja, jag ser fler här tror jag. Ja, där var den. Och så sjukt jävla jobbiga. Fan vad ilskna de var. Ska vi äta råttorna? Alltså, vi får ju raw rat. Det här måste ju gå och göra någonting av. Det kan man steka och göra macka av. Jack och rantern kan vi göra. Nej, men lägg det runt en bröd så får du råttmacka. Fan vad nice. Den är ganska god för mig. Kan vi täppa igen det här nu så att slipper dö? Ja, vi behöver inte in här någonting eller? Oj. Jag vet inte än. Jag blir beskjuten från alla håll av råttor och den här laman. Jag har mycket här nu. Nej, men sådär. Vi behöver bara dra igång det där med redstone sen. Ja. Ja, men... Fan vad jobbiga. Ja, vad skitjobbiga. Så behöver vi fläktar här då. Ja. Exakt, jag har fullt inventory nu så jag måste göra någonting av det. Rätt in i systemet. 36 raw rats. Men det här var ju fan bra för då får vi ju raw rat också, ja. Behövde vi det? Ja, till macka sa jag ju. Jaha, ja, men det var men det, jag antog att man kunde använda vilket kött som helst. Va? Nej. Jo, det kan du inte alls det. Nej. Bara rått kött. Mm. Jättegott rått. Är det ifrån den modden? Ja. Aha. Jättegod råtta. Mums, mums. Jag lägger i allting som jag fick där då. Jag fick sju tassar också. Och en partyhatt. Kan jag ha den på huvudet? Det kunde jag. Kunde du ha den på huvudet? Det är klart jag hade ju party för fan. Jag vill också. Så är det! Nu går jag och lägger mig. Ja, det här blir fan riktigt nice, tror jag. Så. Mm. Just det, jag skulle ju lagt lootingen i den där också. Vi kan komma in underifrån, kanske. Ja, jo, men det tror jag. Tills nästa gång så ska vi... nästa gång så ska vi få bort alla Wandering Traders, för de är så störande här. Ja. De är konstant i ansiktet. Du dödade en precis och nu är du två till. Ja, jag sätter ut den där så de alltid där. Men vi ska sätta upp den här högt upp i luften. Ja, vi ska göra en liten kul grej med den här. Bara för att de ska spåna på den här. Och då kan vi göra en rolig grej med det istället. Ja. Min chestplate försvann. Jag vet inte om den har gått sönder eller om de har snott den. Tror du de kan sno saker? De alltså... hade sönder skylten i alla fall. Var det de som gjorde det? Jag har inte gjort det. Vad har du gjort det? Ja, det kan ha varit jag. Ja, då var det du som gjorde. Ja. Fan, skylten pekar alltid åt fel håll. Fy fan.
Så. Fy fan vad grejer! Ja just det, den måste ju också ha fläkta, ja. Nu är det looting på den här, vet du. 7 gånger looting. Ja, det är en del. Nu måste vi få ut grejerna där. Ja, så vi ska köra hoppers på... Eller en absorption hopper någonstans där, ja. Mm. Kan vi sätta den på blocket där? Tror inte då. Så den går in diagonalt. Ja, då är ju den mashen i vägen. Vi ska se. Absorption hopper. Måste vara en vanlig hopper. Så har vi en absorption hopper här då. Sätter ut den där. Jo då, det gick. Fan vad nice. Det där var ju asbra. Ja, det var gött. Hoppas det fortfarande spånar en massa råttor då. Det är en annan partyhatt i den, såg jag. En annan sort, det var grön. Ja, en grön! Nu, precis, nu sugs det inte in därifrån. Vi får nog suga uppifrån. Mm, fasen gör vi det då? Men du, det lyser in där genom mashen. Det är ljus där inne. Ja. Det är ljust. Ja. Är det för att jag öppnade upp här? Ja, men det är väl grinder som gör ljust? Ja, precis. Det är exakt. Det lyser igenom den. Du får ta bort spaken och sätta ett block där och sen sätta spaken på blocket. Okej. Okay. Nu är det mörker. Nu är det kolmörker. Och nu kör vi spaken på den då. Nu, ja. Okej. Okay. Och så kör vi... Döda råttor! Åh, fy fan bra. Ja, fin skylt. Ja, jag gör en trappa upp här. Ja, vi skulle kunna ta och lösa det här tills nästa gång faktiskt. För det var allt för idag! Tack för att ni har tittat! Vi hörs i morgon. Hejdå!